Hur är det att vara hemma nu då? Det känns underbart. Det är typ en dröm att vara hemma faktiskt. Fotbollsmässigt då, vad fick du med dig från Ryssland? Jag fick med allting. Jag känner att jag utvecklas på alla sätt och vis som fotbollsspelare. Liksom, fysiken, kunskapen till fotboll har lärt mig jättemycket taktiskt hur man ska stå. Alltså liksom alla aspekter. Och i november, december där någon gång så väntas ju folk här att man ska fira ett SM-guld. Ja, jag tycker vi ska ha det målet och jag tror alla grabbarna i omklädningsrummet och alltså hela staben och alla som jobbar i MFF har det målet och vi ska göra allt för att nå det. Dennis Hadžikadunić flyttade till ryska Rostov som 20-åring innan han slagit igenom i Malmö FFs A-lag. 3,5 år senare är han tillbaka i stan. Proffslivet har tagit honom till nya nivåer som spelare, men också skapat starkare band till uppväxten och familjen som betytt mest för honom. Först och främst farsan. Han är den som har betytt mest för mig. Det är en förebild. Utan han hade inte jag, tror jag, börjat spela fotboll och varit den personen jag är idag. Till träningarna, till exempel till Olympic i Lindängen, så cykla på en cykel så satt jag på pakethållaren, den framför här. Och så satt min bror där bak och så cyklade han båda oss till träningen. Vi trillade en gång, alla tre. Två gånger tror jag vi har trillat. Som ung, tänkte du att det var fotbollsspelare han skulle bli? Långt ifrån. Bara att han ska vara otäld och de ska ha trevligt och roligt med kompisar. Och det var syfte. För farsan var det var inte typ så att du ska spela fotboll, utan bara hitta en sport där du kan röra dig och sånt. Och jag fastnade helt för fotbollen. Vägen till Malmö FF och de stora arenorna i Europa började på Lindängens IP. Det var hit Said skjutsade sina söner och det var här Dennis tog sina första fotbollskliv. Det var våren 2005. Det är 17 år sedan. Där, det är det första gången vi samlades i en rundring. Många matcher spelade här, kommer du ihåg? Yes. Men allt detta var innan grus, exakt som detta. Och vi tränade på detta. Kommer du ihåg? Ja, det är jag. Såg man att han hade talang för fotboll? Det var en helt vanlig pojke i början. Och sen visade sig att han har något mer. Som hans utveckling gick inte så snabbt, men det var märkt hela tiden att det går upp. Det vill jag också ta upp att han utvecklats socialt här också, inte bara som spelare. Han kommer köra hela världen bara för att komma och kolla på mig. Jag hade turneringar i Holland, han körde dit och kollade på oss. Eller för mig. Alltså det är stort alltså. Det är nog respekt av dig att vilja köra så mycket för att kolla en fattig spelare som mig. När du ser han idag och den nivån han har nått, känner du en stolthet eller vad är det för känslor som väcks? Ja, hur som helst, man kan inte tro att det är så. Och jag försöker ta det som normalt. Ja, det är ett resultat som man inte förväntat sig.